Welcome to the channel on the surf. Here is the family, Sandra, Hector and Jack. My name is Jimmy and we are the family that lives on the surf. Really unusual jumping animal has been sighted here, so let's track it down and hopefully find it. Hector, får se då. Vänta Hector innan du lägger ner dem. Stopp, får se. Så. Men inte stampa med fötterna. Bara ett. Lägg ner det ena. Lägg ner det, Jack. Man hittar ett var. Ja, man tar bara upp ett var på marken. Det står mitt namn. Ja. Se postkarren vart busig. Lita. Det var mitt namn på den som jag... Och nu har vi blandat ihop alla där nere, så nu är det svårt att leta upp det. Jag vet att det står mitt. Nej, det stod inget namn på den. Kanske står på något av de andra. Jag räknar. Där stod jag. Det stod mitt namn här. Gör det? Ja. Ja. Nej, men det stod ju namn på ditt förra. Så kom, lägg ner det i påsen. Men de som jag hittade, Ja. mina. Ja. Och de Hector hittade i sina. Påskägg! Påskägg! Har jag ätit påskägg? Bara ett nu. Låt andra ligga kvar på marken.
Du hittar två burkar själv. Så, nej, inte öppna. Varför då? Spring. Yeah, it's that time of year. The snakes are starting to crawl out, bathing in the sun. So when you are getting close to some stones, stomp your ground and hopefully they will get scared and crawl away. Yeah, let's have a look in the archipelago. Those freaking birds you should stay away from. They are quite aggressive, at least sometimes. Yep, lovely day out on the sea. Now it's time to go back with the boat. Ja, men man kan ta kort